Jag missade precis det som stod på skärmen. Ja, det går en gång till. Ja, vi ska ta det en gång till. Nu kommer det här, ser du. Vad är nästa självklart steg som Saudiarabien bör ta, tycker du? Nästa stor reform. Per. Det finns ju massa grejer som de måste göra. Tack så mycket! Fy fan! En gång till, hörni!